Hej! Idag är det torsdag och klockan är typ 11. Och jag står här osminkad och i mjukiskläder för jag har höstlov. Tänker mig lite på allt och tänker hur skönt det är. Det blev ju någon grej att jag startade med att blogga här. Jag tyckte det var helt mysigt så vi gör det nu igen när jag ska titta tänderna. Jag har ätit frukost framför. Alltså jag måste redigera idag på morgonen. Tisdagens vlogg, för den igår det jobb så jag hann inte liksom, det blev ju något fel med filerna så den kommer liksom lite sent som ni säkert märkte. Men då, jag filmade inte igår en vlogg sen för att jag hade skola först i typ 2:30 och sen så började jag jobba 3:30 så att det var sådär att jag ska vlogga liksom i typ en timme på morgonen och en timme på eftermiddagen. Det känns lite weird. Det är liksom en stund då jag kan vlogga där. Så jag gjorde inte, så jag kommer dra ut det här då till en extra vlogg nästa vecka. Men idag är planen att först, jag ska vara på brunch med Betty, som är min bästa kompis. Jag har nog, alltså hon har aldrig varit på den här kanalen sådär att jag har lagat någon best friend tag eller något med henne. Som mina fransar sa, jag är ett jätteroligt tjock, jag ska fixa den morgon. Ja, hon har aldrig lagat någon sån här best friend tag eller något, men hon är min bästa kompis. Som sen alltid och vi ska få brunch men hon det har blivit lite flunsig så vi skippar det idag och det blev lite sent också så bestämde jag att vi kanske får imorgon istället. Men jag är nu då hemma fram tills 4 då jag har jobb och där ungefär typ slutar med vad jag kommer inte filma på mitt jobb för jag får inte, jag vill inte ens. Jag skulle inte kunna göra det. Men jag jobbar sen typ från 4 till 9. Jo. Men nu, nu ska jag ta tänderna och sen ska jag ta lite bilder till bloggen. Jag gör ett blogginlägg och sen typ. Man kör thumbnail i den förra videon. Men alltså, ja. Och mina fransar sa att jag ska fixa dem imorgon. Som någon bara, de ser hemska ut. I know. Men jag har imorgon fransk tid så jag ska fixa det imorgon och. Alltså, jag ska sova väl för att det frissar mitt hår just. Och mitt hår vuxit jättemycket, jag vill att det växer nu till gammelnasen, men. Shit, men. Det är nog färre. Det är liksom typ 5 år på färre, jag bara yes. Men nu ska jag ta till den här och nu kör vi musiken. Det här blir det varje dag. You gotta put your past behind you. Look, kid. Bad things happen, and you can't do anything about it, right? Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on them. Well, that's not what I was told. Then maybe you need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata. What? Hakuna Matata! It means no worries! Vi har så roddigt kök. Sorry, på riktigt. Mamma kommer typ döda mig om jag sätter mig där. Men nu har jag sminkat mig. Jag ska på jobb. De frågar jag kommer redan till 10 klockan.
klockan 3, så en timme tidigare för det behövdes. Så jag gör det och nu ska jag laga någon lunch åt mig och alltså, what to eat. Vi har den här. Alltså, det är det som jag åt. Fint. Ui, vad här är råddigt, jag kan inte visa det här. Det som jag, det är bönpasta gratäng, men det är inte liksom malet kött, utan det är med, vad heter det? Broiler kött, eller så malet kött. Mal broiler. I don't know. Och, alltså grejen är inte. Så vill han ha såhär feta ostar. Okej, nu ska jag. Hej! Nu är jag sminkad och färdig för att jobba. Jag jobbar från klockan typ nu 5:02 kanske. Jag jobbar från 3 till 9. Vi är hemma säkert först någon gång efter 10 för att vi blir avstera. Så vi är också. Och jag tar inte med kameran. Jag kanske, nu kanske det kommer efter det här alltså, musik och lite tåg, typ sån här timelap, men inte mer. Och annars nu hörs vi nästa gång på kvällen och då säger jag hejdå. Men den här vloggen blir också lite sådär hemmavlogg, men imorgon har jag planen så jag kan berätta om så på kvällen eller imorgon. Sen att min foundation är helt jättebrun. No, whatever, they don't do this, I'm going to say. No, let me see if I... Let's get it off.